här kommer inte att ta slut, Nathalie. Ja, men vi hade ingenting med hans död att göra. Alltså, Hannes höll på med datorer, servrar och typ krypterad kommunikation. Det är inget olagligt. Nej, bara de där servrarna innehåller, det får narkotikaroten ta reda på. Det lägger jag mig inte i. Men vi vet att ni träffade Kasper vid två tillfällen. I fredags och i söndags. Hade ni bestämt möte med honom den där andra gången? Nej. Jag fattar inte ens vad han gjorde där. Det var inte oss han skulle träffa. Vet du vad han gjorde på lördagen? Nej, alltså Kasper var ju schysst. Han var ju inte som den andra idioten. Nej, men skitsamma. Vi måste ändå ringa polisen. Nej, inte hit. Va? Det är för fan ett mord. Ja, men det är ju vår kantarellplats. Nej, men och? Ja, kommer det hit poliser så avslöjas ju platsen. Fan bryr sig om någon jävla kantarellplats, helt seriöst. Men det är ju vår plats. Men jag gillar inte ens kantareller, så jag skiter faktiskt i det. Det där liket ska bort i alla fall, Henrik. Nej, men nu får du fan skär. Men skit du! Hur var han, Jasper? Rastlös, impulsiv. Han var supergullig, men passade inte in här. Han och Sam var ju supertajta, men för några veckor sedan så hände det något. Vadå? Nej, jag vet inte. Hela gruppen var lediga och sen när de kom tillbaka så var det som att de inte tyckte om varandra längre. Jag tror att det handlar om Isabel, men... Men vad trodde du skulle hända, liksom? Jag vet inte vad jag tänkte. Okej, jag fattar. Du vet inte? Nej, jag vet inte vad jag höll på med. Okej. Okay. Jag har fan ingen aning. Bara, ja, men här är lite drogpengar. Falla, jag ska bli gangster. Nej, men... Slå tillbaka! Men vad har jag sagt om våld i förhållanden? I förhållande till vad? Ditt ansikte? Va? Aj! Men så händer det! Jag vill inte slå dig! Synt dig! Du ska med på min systers bröllop! Men älskling, det är dags för dig att stå på egna ben nu. Men jag klarar inte det. Jo, det gör du. Du måste du. Du är starkare än vad du tror, okej? Okay? Du måste våga lita på att du kan resa dig upp när du faller. Okay. Tror du? Modig är den som faller. Nej!